från Sverige att lämna Centerpartiet. Men alla har ju... Han har ju sagt att han har behandlats för bara för att han har haft en annan åsikt just invandringsfrågan. Och här har vi honom att det. Välkommen in. Centerpartiets gruppledare i kommunfullmäktige, för detta riksdagsledarkandidat och Europaparlamentskandidat. Du kan väl berätta själv hur det ser ut för dig? Ja, jag har ju varit med Centerpartiet ett antal år och jag har suttit i distriktsstyrelsen här i Västernorrland och jag har varit gruppledare och även ordförande här i Ånge. Men ja, som sagt, jag kandiderar till riksdagsvalet nu 2014 och till EU-parlamentsvalet och då fick jag faktiskt ganska mycket pris. Ovanligt mycket för att komma här upp från Norrland. Men jag jobbar mycket med olika frågor. Landsbygdsfrågorna är min stora grej. Men nu blir det ju så att det blir flyktingfrågan. För att ja, man blir orolig. Jag har aldrig varit orolig förut i politiken. Jag har levt, det har varit sossar, det har varit borgerliga regeringar, men jag har aldrig varit orolig. Det ordnar sig. Men idag vet jag inte om det kommer att ordna sig. Jag har försökt att påverka Centerpartiet på stämmor genom att skriva motioner till partistämmorna, vara upp där och prata. Men jag lyckas inte. De går sin väg och jag tror att det är fel väg. Någonting måste jag göra. Sen, jag har varit obekväm i Center och de vill bli av med naturligtvis. Så är det. Och då valde jag nu att bli av. Och då fick jag chansen här, då skulle de här grabbarna komma hit, prata lite. Och jag tänkte, jag hänger också på. Gjorde du rätt i? Hur känns det så här? Ja, det känns bra. Det är ungefär som alltid då man pratar inför några. Det är lite ovant från början, men det känns bra. Mm. Jag tänkte alltså, just lokalt framförallt, vad har du märkt av i ditt arbete i kontakten med befolkningen just lokalt och med utvecklingen här? Vad har liksom varit de största och mest avgörande? Har du funnits någon så här enskilda ögonblick som har verkligen visat, nej men nu funkar det här inte längre, jag var med i fel parti? Ja, lokalt vet jag inte, men man ser ju hur det är. Man ser ju flyktingboendena växer upp och man ser fina herrgårdar bli flyktingboende. Jag tycker inte det är bra. Och det är som de säger nu, idag har vi över 1000, vi kan väl snart ha 1500 asylsökande i boende. På en befolkning på 9500, det är klart samhället kommer att förändras och det kommer att kosta. Idag ser vi kanske inte någonting, men det kommer att kosta. Men mycket ser man och förstår man på riksnivå. Idag har ju staten lagt mycket pengar till kommunerna just för att hjälpa. Men det räcker ju inte. Och statens kassakista är ju inte outsinlig. Mm. Ja, jätteroligt att ha det här. Ja, jag fick vara med. Tack så mycket.